Dags då för den första svenskan, Angelica Augustsson, som blott 23-åring vann Göteborg. Mycket överraskande i fjol. Ja, det är, jag ryser bara. Du sa det där nu, så jag får såna här flashbacks. Det var något sagolikt där inne att få vara med om detta. Rider på ett sto som heter Mickmack, och det finns ju en speciell historia kring Mickmack. Ni såg kanske intervjun i somras som jag gjorde med Angelica ner från Falsterbo. De berättade att hon blev av med Mickmack, och det var någon annan som trodde han skulle kunna rida. Det gick inte alls, så fick tillbaka hästen, och det sägs att det bara är hon som kan få full styr på honom, på Mickmack. Mm. Henne ska jag säga. Ja, henne. Sto. Precis. Hon är fux och hon är stor. Det är ju lite skröner om fuxston sådär, men... Hittar man, får man en bra relation med en sån häst, så ger de allt. Angelica är rankad 71 i världen. En häst efter Cruising, och ägaren här är Bernadette Lejeune. Häftiga språng. Håll i nu. Det här var bra. Ja, riktigt bra. De fightas ju så fint med varandra, om man säger. Hästen lever ju lite sitt eget liv och har huvudet lite högt och är lite på. Men på det sättet som Angelica managerar henne, så är det just det uttrycket, fightas med hästen och inte mot den. Det gör hon riktigt, riktigt bra. Ja, de kämpar på bra. Nu är det inte många hinder kvar. Håll ända vägen ut nu då. Så jag högt över och så upp. Tänk lite på tiden här också. Ja, det är gott om tid. Över nu. En till nu. Ja, det är jättebra. Den andra nollan för dagen, och 72-77. Det är den bästa tiden dessutom. Det här var fantastiskt. Det här behövde hon. Det här behövde hon. Ja, ni ser på leendet också där. Därför att det gick ju inte så bra när hon hoppade GP'n igår till exempel. Då hade hon en annan häst. Men Mickmack och Angelica trivs tillsammans, det kan vi konstatera. Vad kul! Det här är Angelica Augustsson från Göteborg, som så roligt, intressant nog, tog sig till den här omhoppningen. Och Mickmack, stoet som hon har så bra kemi tillsammans med. Verkligen. Det här är ju i sig en väldigt snabb häst. Hon behöver egentligen inte rida fort, för den är alltid snabb. Gillar att gå ett högt tempo. Den hoppar bra när den får gå på lite. Tänk på snabbhet är det som gäller här. Felfritt och så en bra tid. Då är du med och slåss om topplatserna. Oh, där hade hon lite tur. Nu kommer det här svåra hindret som italienaren rev. Som många rev i första omgången. Vad hon gjorde var bra, att hon gick ut och gjorde hästen rak. Inte hoppar in i väggen. Och kolla vad snabbt hon går runt här. Hon tar lite utanför där. Många kommer gå innanför. Jag tror att hon kalkylerar lite så här också. Hon går ut tidigt och det kommer jaga på mer och mer, och då kommer några bommar ryka. Jag tror att hon har rätt taktik. Sista då. Ja, ja visst! Angelica. Härligt, Angelica Augustsson. Och tiden är 37-67. Det är bra det. Felfritt och 37-67. 4 sekunder snabbare inte redan. Hoppas det här räcker en bra bit nu. Ja, 12 ekipage kvar. Bra speed. Ja.